Tjena! Kristoffer heter jag, jobbar på Berg Trollhättan som försäljare och intercomansvarig. Idag tänkte jag gå igenom hur man parkopplar Schuberts SC1-systemet. Det är det tillhörande intercomsystemet till Schubert C4 Pro primärt och den gamla C4. Och detta gör vi för att vi har sett att det är många kunder som har funderingar kring detta. Och därav att vi ska göra en bra introduktionsfilm nu. Så, det vi har gjort här är att vi har monterat på de hjälmarna. Och steg ett är givetvis att starta, vilket man gör genom att trycka på både minusknappen och plusknappen. Hello. Ett ljud säger att den är igång. Startar vi den andra hjälmen också. Hello. Nu är båda hjälmarna startade. Det vi gör efter det är att vi håller inne minusknappen tills det att det piper två gånger, ungefär en sekund. Efter det att jag piper två gånger trycker vi plus en gång. Varpå hjälmen svarar att vi är intercom pairing. Då gör vi samma på den andra. Minus tills det piper två gånger. Plus en gång. Intercom pairing. Nu har vi båda hjälmarna i sökläge. Det som är nästa steg efter detta är att trycka på en av hjälmarna. På plusknappen en gång till för att skapa en mottagare och en avsändare. Och sen väntar vi. Så. När pipandet har slutat så är båda hjälmarna parkopplade. Kan även testa. Hör vi att båda hjälmarna fungerar som de ska. Ljudet kommer in bra i båda hjälmarna. Frågan som brukar uppstå efter detta är: måste man göra detta varje gång? Och svaret på det är nej, det måste man verkligen inte. Det finns ett enklare sätt, även om det här är väldigt smidigt. Om vi startar om hjälmarna, samma sätt som när vi startar dem, trycker in plus och minus tills det att den säger goodbye. Goodbye. Nu är båda hjälmarna parade en gång och nu ska vi göra uppkopplingen på det enklaste sättet när man redan har gjort den första parningen. Du startar båda hjälmarna. Efter det att de är startade så väljer du en av hjälmarna, spelar ingen roll vilken. Jag brukar alltid rekommendera att ha som regel att man bestämmer att köra samma hjälm varje gång. Bara för att det blir enklare. Spelar ingen roll vilken ni använder, vi kommer visa på båda. Det du gör då är att du trycker på minusknappen på samma sätt som vi gjorde i början tills det piper två gånger. Och sen minus en gång till. Och nu är intercomsamtalet igång igen. Så enkelt är det. Toppen, hoppas ni tyckte att den här videon var bra. Lämna gärna en kommentar eller en like. Så försöker vi göra en ny video med det ni har som önskemål. Tack så mycket, hej! Tjena!